ska vinna. Filmar du Freddy eller? Den filmar. Ha filmen. Liksom. Vi kan inte sådana kameror. Nej, okay, inte jag heller. Inte. Vi är redo, Simon. Simon, redo upp. Nu kör vi. Hej! Hej! Idag sitter jag här med... Simon. Och nu tänker alla hur du har fått hit honom. Och jag tänker... Det var Simon som frågade. Yes, put it out. Och jag tänker, yes. Idag ska vi göra en Christmas Song Challenge. Mm. Jag vet inte vad jag ska kalla den. Vi är så juliga och fina. Ja, ni kanske lade märke till det. Det är snart julafton. Mm. Kan inte du säga reglerna då? Reglerna är att vi ska sjunga julafton. Vi ska säga varannat ord i julafton. Och säger man fel så får man inga poäng. Utan då får man alla poäng. Japp, yep. Och Freddy är bakom kameran här. Och ha jullåtar. Eller julafton och texterna. Så att han kommer vara dummare. Jag är en snäll domare, jag vill bara säga. Ja, han är en okej, det var vi som är dumma deltagare. Ja. Inte så snäll. Okej, första låten är en engelsk låt. Mm. All I want for Christmas is you. Börjar det så? Nej, det var jag inte såhär. Nej. Simon, du kan börja. Ja. Tack så mycket. Det var för första ordet. Visa att du är snäll domare nu. Ja, okej. Första ordet är I. Jaha. Det är jättegud. Men jag kan säga första meningen. Åh oh, gud, nu är du snäll. I don't want a lot for Christmas. I. Igen. Va? Nej. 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 There. Jag kommer inte ihåg. Eller? Jag har sagt till. Just there is just one thing I need. Vad trodde du det var? Jag vet inte. Och så samma igen. Jag bara, I don't want a lot for Christmas, I don't want. Jag tänkte, I just want. Kanske, jag vet inte. Får jag be en spring för den? Det tycker jag verkligen. Jaha. Yes! Ja, då. Jag var rädd att skulle säga något annat. Nästa låt är Jag som mamma kyssa tomten. Mm. Hur börjar den? Den börjar jag. Såg mamma kyssa tomten. Jag tänk om våran pappa kommit då. Jag. Va? Är det så? Gömt? Nej, det är jag har gömt. Nej, det är det inte det. Jag, jag gömt. Jag gömt. Jag trodde det var i en vrå. För att titta lite på ett konstigt. Nej, det är väl lite konstigt. Nej, det är, jo. Stort. Som någon av. Va? Någon av? Freddy, kolla Simon. Han säger ja. Skulle få. Nej, men nej, då. Jag. Nej. Och aj då. Ja. Vi kom väldigt långt. Vi kom faktiskt. Ja, vi kom sen. Ja. Så man kunde väl lite hellre. Nej, men du får ändå poäng. Yes. Okej, 1-1. Okej, nästa jul då. Nu är det jul igen. Den börjar på samma sätt som tid. Ja. Mm. Vad? Nu är det jul igen. Nu. Vad gör du om igen? Nu är det jul igen. Vad är det som händer? Nu är jul igen. Och? Julen kommer. Nej. Varar. Precis. Vad? Varar? Men han hade ju fel. Nej, men kom igen nu. Never. Nu är det jul igen. Och julen varar inte till påska. Det var intressant. Det var intressant för där emellan kommer. Fasta. Yay! Jag var inte säker så jag gav den till Simon. Det var ju svagt från min sida. Ska vi säga att det blev oavgjort på den här låten? Det tycker jag. Okay. Ja, nu kommer det en Lucia-låt. Staffan var en standarddräng. Mm. Va? Staffan var en stalledräng. Nah, vänta, är det samma som stalledräng? I. Va? Nej, men nu gör vi av det. Du är med Simon, Freddy. Jag vill bara att vi ska komma igenom en låt. Freddy, bara vi ska lyckas sjunga igenom. Det går inte, det är omöjligt. Staffan var en stalledräng. I. Eller är det O? Jag tänker i tack och ljus och skärmar, eller vad är det? Är det så sant? I tack och ljus och
Om det är någon som har hört i tacojulsversionen, skriv i kommentarerna. Jag kan inte vara den enda. Är det en skånsk grej? Tog till kommentarerna. Då blev det oavgjort på den också. Oj. Nu sista. Sista. Allting avgörs på sista. Spännande. Okay. Allt eller inget. Midnattsråder. Den börjar med så. Den börjar så. Midnatt. Råder. Tyst. Nej, vänta. Det är två med. Jag råkar bara säga det. Tyst. Det. Är. I. Huset. Alla. Sova. Tysta. Nej. Vad är det där? Alla. Släkta. Ja. Ja, visst ja. Det är ljusen. Tysta ljuset. Ja, tysta dock. Jag vet inte, jag har aldrig hört ett ljus. Jag suger på detta. We have a winner. Men man vill ju ändå göra den här tipp-tapp. Oj, en gång till. En gång till. En gång till. Midnatt. Råda. Tysta. Men jag säger alltid tyst. Det är ut. Vad är det för ändå? Alla. Sova. Släkta. Är. Och. Ljuset. Är. Och. Ljus. Ni delar upp ljuset. Det är bara ett ord. Jag tänkte inte på det. Vi tänkte så två ord. Nu kommer tipptappet. Tipp-tapp, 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 tipp-tipp-tipp-tapp, tipp-tipp-tapp. Merry Christmas everybody! Yes! Yes.